Uppgifterna är 14. En cirkel med radien A, som ni ser här, den stora cirkeln då, tangerar de positiva koordinataxlarna. Den tangerar även en mindre cirkel som har mittpunkten i Urugu. Se figur så. Visa att den mindre cirkelns radie är A multiplicerat med roten ur 2 minus 1 längden heter. Så den här skulle se ut. Den här skulle vi skriva. Så x skulle, den som vi skulle få, x är lika med a multiplicerat med roten ur 2 minus 1. Det är den som vi skulle få när vi räknar för x. Så om jag sätter in tillsammans den, så får jag den här, den är också radien till den stora cirkeln. Så det måste vara a också. Okej? Okay? Mm. Och om jag tar en så här nu då. Så. Då har jag. Den här är också A. Så det betyder att den här. Och den här är en rättvinklig triangel. Som har sidan A. A och X plus A. Och det är rättvinklig triangel. Alltså, den är rak ju så. Den är rättvinklig triangel. Då är det Pythagoras sats som gäller. Jag ska ta min blåa där. Så har vi C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 och därmed B upphöjt till 2. Så, vår hypotenusan är A plus X upphöjt till 2. Och en av kateterna är A upphöjt till 2 och en av dem, de är lika. Den är likbent triangel A upphöjt till 2. Så har vi A upphöjt till 2 och därmed 2AX. Vad heter den här nu då? Kvadreringsregel, förlåt. X upphöjt till 2 är lika med 2A upphöjt till 2. Jättemånga begrepp, matematiska ord som jag måste komma ihåg. Okej, okay. Då letar vi efter, samlar vi allt så har vi negativ 2a upphöjt till 2, minus 2a upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, adderar med 2ax, subtraherar med a upphöjt till 2 är lika med 0. Så den här är 0. Okej? Vi letar efter x. Värde på x. Så PQ-formel. Har vi den här som är P. Och den här som är Q. Okej. Så. X är lika med negativ P dividerat med 2. Plus minus roten ur. P dividerat med 2. Parentes i kvadrat minus q. Det är vår PQ-formel. Kommer att använda p, den är vi har vi negativ 2a. Vi är därmed 2. Plus minus roten ur p. Så är vi 2a. Vi är därmed 2. I kvadrat subtraherar med negativ a upphöjt till 2. Så har vi negativ a. Plus minus roten ur. Den här blir 1. Så har vi a upphöjt till 2. Och sen har vi. Vad blir det? Plus a upphöjt till 2. Då har vi negativ a. Plus minus roten ur. 2a upphöjt till 2. Roten ur. A upphöjt till 2 är A. Så har vi nu. Har vi X. Jag ska fortsätta här uppe. X är lika med negativ A. Plus minus. A. Roten ur 2. Så. Och då är vi bara intresserade på. Positiva. Inte negativa. Vi pratar om längden. Så vi tar bara den som är positiv. Negativ a plus
a roten ur 2. Jag hoppas att ni förstår där. Byter jag platsen på dem så har jag a roten ur 2 minus a. Och sen gemensam faktor i a. Jag skulle kunna visa det på det här sättet. Den här är ju a och roten ur 2. Och den här är ju a och negativ 1. Så när man tar produkten på dem så får man negativ 1. Så har vi a då som är gemensam faktor. Och sen roten ur 2 minus 1. Så då har vi visat redan att x är det radie. Det skulle också längdenheter.